så börjar vi konserten. Och band 1 är, har ni bestämt? Ja! Girl Power! Efter det så kommer... När Girl Power är klara så tackar ni för applåder. Alltså att alla i båda banden kommer upp och ställer sig och tackar tillsammans. Hänger ni med? Mm. Jag heter Nina och jag är musikledare på Popkollos musik som mötesplats. Det är nyanlända tjejer och transpersoner som helt enkelt kommit till Sverige inom några års tid eller så. Hej, jag heter Semran. Vi har en band. Band heter Rose Queens och vi är jättekul här. Min kinesiska namn är Duo Si Dai. Jag spelade in Rosa Queens och jag spelar Mike. Jag sjunger. Jag heter Savo, jag kommer från Kurdistan, Irak och jag spelar gitarr i en band. Jag heter Isabella, men min koreanska namn är Yejin och jag spelar piano. Vad heter er låt? Det finns inte heter. Ingenting. Ingenting. Nej, det heter ingenting. Hej, jag heter Yuxi, jag kommer från Kina. Jag är på Girl Power och jag spelar piano. Hej, jag heter Shadia och jag är från Uganda och jag spelar trummor. Hej, jag heter Charlotte och jag kommer från Kina. Jag spelar gitarr i en band. Kan jag tala lite engelska? Det går bra. I'm so happy that I can be here play music with girls from different countries. Ibland det är svårt för att jag förstår ingenting. Så, men de förklarar vad betyder den och jag tror att det är lära. Så jag tror att det är mycket bättre. I was lonely before, but when I started coming to Popkollo, I got friends and I can talk to anyone and they really understand me. So I love it. Vi heter Nina. Och jag heter Sara. Det här kommer bli jätteroligt. Så jag ber er ge en varm applåd till det första bandet som heter Girl Power. Att man ska få lite samma förutsättningar är en väldigt viktig drivkraft för mig. Att man kanske aldrig hållit på musik på samma sätt som någon som är född och uppvuxen i Sverige. Så det tänker jag är en viktig grej. Också att lära känna andra människor. Och många har också tyckt att det varit kul att få prata svenska med andra här också. Vi är... Girl Power! We have to express ourselves as girls, like we have to come out to the public to show that even girls can do something. So it's girl power. When I'm playing music, it's somewhere that I express my feelings. That kind of person who is hurt and keeps something inside. Or I can't even cry it out, I can't tell someone. I don't know how to do it, but I just, when I play music, it just comes out. So I feel good and excited and everything, yeah. Jag är lite nervös och min hjärta och så, ja. Det är därför kul och min familj också kommer.
Hej, we are Rose Queens! Så vi ska spela en låt som kallade ingenting. Okej, så vi kan börja. När jag barn, jag jätteälskar trummor och nu jag gör så och jag gör konserter jättebra och mina kompisar och min band och de är jättebra, de är jättevänliga. Girl, the hardest can be more open, yes, than boy or girl together. And we can be together, talk about only girls' loads and girls' secrets, and that is important. Spela gitarr och jag måste efter bas första gitarr efter bas och jättekul, jättebra. Okej, det var snabbt, ja, men det var kul. Jätterolig. Yeah. Okej, okay, jag tror det är jättekul. Och båda grupper gjorde en jättebra jobb. Ja, samma. I was super nervous. I didn't expect the people came, but there were too many. And yeah, good. Jag var jättenervös. Men det blev bra, så nu jag är nöjd. Ja, faktiskt det var jättebra. Jag älskar det. Glad och jag gillar gråta och min familj här och mina kompisar här och jag är mycket glad och tack så mycket för alla. Mamma, kom. Hej, hej. Min mamma. Ja, vad tycker du om konserten? Alla tycker om vilka dåsa konserter kan. Zorba, jättebra. Mamma säger jättebra och jätteglad. Väldigt. 感谢学校能够给孩子们一个这么欢乐的时光. She said thanks for this group for Pop Colors can make girls together and spell music, and that is very very exciting, and she was very thanks about this chance that I and my girls can prove this one. She think children should be here and play music and be more confident like me. Jag tänkte att det var jättekul. Jag älskar den. Om jag måste komma tillbaka nästa gång, det ska jag göra. Sju veckor har jag aldrig spelat trummor, men de gjorde faktiskt jättebra. Tack! Tack så mycket. Men hon är jätteduktig. Jag tycker om hon snabbare eller... Jag blir typ rörd och tårögd när jag tänker på det. Det gick jättebra. Och det var, de spelade bra och det var bra energi och det var liksom, det var jättefint. Vill du fortsätta med band? Med banden? Ja, jag vill. Ja. Vi är mycket, mycket bästa kompis. Vi tänkte vi ska samma grupp, men vi är inte samma grupp. Hoppas vi ska, ja, samma grupp. Ja. Thanks a lot for this activity and it makes me feel more confident and I love my friends, my group team. I was so exciting that I can't see anything now. I just can't describe what I'm so excited now. So thanks.